Hej på dig och välkommen till den här dagen som kommer att handla uteslutande om teman till Wordpress. Tema är ju det vi använder för att ändra utseende på våran eh, sajt som vi kan tillverka och eh, köra i Wordpress och eh, det är just det här utseendet som vi använder temat till. Nu är det så att eh, Tema är faktiskt ganska stort område. Det finns flera olika sätt vi kan använda oss av för att göra teman på och för att använda teman. Det finns helt enkelt flera olika sätt vi kan ändra utseende på våran webbplats med hjälp av teman. Det finns flera olika sätt vi kan göra det här med att byta utseende på våran sida. Vi ska Idag går igenom några utav de här olika sätten i varierande svårighetsnivå. Kommer att börja med att titta på och använda den lättaste tekniken som är att hitta ett, tem ett, hitta ett tema som helt enkelt ser tillräckligt okej okay ut. Ett tema som vi som helt sonika kan leva med. Eh, vi kommer att bygga ut det där lite grann med att göra ett så kallat child-tema. Vi har ett tema som är bra, bortsett från en liten liten detalj. Och hur gör vi för att ändra den här detaljen? Då behöver vi någonting som heter child-tema. Slutligen idag så ska vi eh, använda en eh, så kallat naket tema, ett barebone tema och eh, utifrån det här nakna temat så ska vi bygga en liten sida. Det här med nakna tema går ut på att någon annan har redan gjort all vad POP-kod och sånt där heter, det vill säga funktionaliteten finns där. Och Det enda vi behöver göra är att skriva en stilmall till det här. så... Så ska vi göra i det exemplet. Vi kommer att ladda hem och använda oss av ett sånt här barebone-tema, ett naket tema. Och eh, det enda vi behöver göra är att skriva stilmallen som gör att sidan ser ut på det sättet som, som vi vill att den ska se ut. Det om det. Eh, teman som sagt, vi kommer att hitta olika teman som kan passa olika bra. Vi kommer att bygga lite teman också. Men det där är ju långt ifrån alla sätt vi kan använda oss av för att få sajten att se ut som vi vill. Det finns en hel värld med tusentals och åter tusentals företag som lever på att göra teman. Om du har en idé på ett tema som du skulle vilja ha, om du har en idé på hur din webbplats skulle se ut, så kan man definitivt antingen titta om det finns ett tema att köpa någon annanstans. I Wordpress Teams sektion finns det massvis med olika teman. Men låt oss säga att du har på någon annan webbplats hittat precis det där temat du vill ha. Ja, då kan du kanske gå till den webbsidan och helt enkelt köpa det temat. Den tid som det tar att utveckla ett tema kan du definitivt spara in en hel del pengar på genom att köpa ett tema som passar precis det som du hade tänkt att göra. En detalj till om teman. Eh, teman kan vara enkla. De kan bara tillföra utseende. Det finns teman som har betydligt mer funktionalitet än så. Teman där du kan ställa in och göra massa saker för att förändra utseende. Teman kan bli lite stora i megabyte räknat. Tänk på att du har en viss begränsad lagringsutrymme på webbplatsen som du har din sajt på. I många fall kanske det är webbkursör, Där finns det ju si och så mycket lagringsutrymme. Så min absoluta rekommendation är att bara ha de teman som du faktiskt använder installerade. I normalfallet så är det naturligtvis ett tema. Det finns ett utseende på webbsidan så i sådana fall så ha bara det temat installerat. Jag säger inte att eh, teman kommer att göra att eh, det kommer att tippa över kanten och lagringsutrymmet blir fullt. Men ha inte åtta teman som du bara har testat eh, liggande på webbkursservern för då kan det ta upp plats för saker som du egentligen vill ha på webbkursservern. Så tänk på att eh, teman käkar megabyte och eh, ha bara teman som du faktiskt använder installerade på servern. Om det är ett childtema du bygger naturligtvis så behöver du ha både föräldern och childen installerade såklart. Men eh, det om det när vi kommer dit. Så idag blir det tema för hela slanten. Kör hårt!